Blogg, hej hej. Sitter på kontoret och jobbar. Jag har inte gjort något blogginlägg sen jag började jobba faktiskt. Jag sitter här och där borta har vi Noah. Tjena. Han är gnällig ska du veta. Han hostar och låter som riktigt förkyld än. Ja, det är han också, är det? Mm, jag är förkyld. Något fel på honom. I alla fall, här sitter vi och jag sitter och jobbar. Datorn är bakom och telefonen håller jag i. Ja. Vi ska åka äta nu. Hanna kommer med tåget från Göteborg. Vi ska möta upp henne om 20 minuter. Så nu ska vi börja snart ge oss iväg. Och så är ju stora frågan, vad ska vi äta? Vi har en restaurang vi gillar mycket, men jag vet inte det då. Det blir nog något. Men det är ingen thai-restaurang, va? Mm, Kina-restaurang. Kina-buffé ska vi äta, kanske. Mm. Någon kines, eller ja, det är ju inte en kines man äter, utan det är ju mat som de äter i det landet, eller? Kan man säga. Så där blir det säkert. Daniel, han sitter bakom väggen här, bakom Noah där, och käkar pizza. Åh, jag blev sugen när jag såg det. Men pizza, du vet att det är inte bra för... nej. Ja, nej, men det var en liten kort hälsning här. Nu ska vi åka iväg. Så ses vi. Ha det bra. Hej då.